Superkul att vara här. Det känns jättespännande att få träffa er alla och prata om socialt entreprenörskap och samhällsentreprenörskap. Tänk er att vi har ett hus som vi bor i. Det står på några vingliga pelare. Det är himla charmigt. Inkludera har hjälpt oss att bo här. De har inrett alla rummen. De har förstärkt pelarna och de har dessutom hjälpt oss att förstå hur vi ska betala vår hyra. Jag heter som sagt Philip Goldman och det ni nyss hörde var ett citat från en av de sociala entreprenörer eller de partners som vi samarbetar med som i sina ord beskriver vad vi på Inkludera gör. Jag är här idag för att prata lite mer om oss som förening och hur vi ser på socialt entreprenörskap. Eh, och Jag ska försöka ge er ett konkret exempel på vad är en social innovation utifrån hur vi ser det. Men eftersom temat också är eh, potentialen i samhällsentreprenörskap och, entreprenörskap och finansiering av sociala innovationer så ska jag försöka ge er ett konkret exempel på hur en av våra verksamheter bygger ett samarbete med offentlig sektor för att på det sättet få in sin innovation i systemet och tillsammans med, social, med offentlig sektor bygga ett samarbete för en utsatt målgrupp. Inkludera arbeta för ett Sverige där ingen står utanför. Vi tror att Sverige mår allra bäst när alla är med i och bidrar till samhällslivet. Och därför bygger vi organisationer som har unika lösningar och idéer på hur man kan hjälpa människor som står i eller riskerar utanförskap. Vi gör så att, så att eh, nya idéer växer och blir till nationella lösningar. Inkludera är en organisation utan vinstintresse eh, som ser samarbete mellan det privata, det idéburna och det offentliga som en nyckelfaktor för att vi ska skapa innovation, utveckla samhället framåt, bygga nya modeller och nya standarder som blir det nya systemet. Jag tänkte börja med att berätta lite kort om eh, hur vi ser på just socialt entreprenörskap och vad en social entreprenör är. För oss är en social entreprenörskap, det är väldigt roligt, det finns ju inga riktiga definitioner av just socialt entreprenörskap i Sverige. Men som vi ser på det så är det mitt i gränslandet mellan en vanlig entreprenör och den traditionella eldsjälen eller en ideell förening. En entreprenör som är... Sina innovationer, sina nya produkter och tjänster naturligtvis gör oerhört mycket nytta för samhällsutvecklingen, men där vinstintresset ofta är styrande och en eldsjäl å andra sidan som maximerar den sociala nyttan med ideella krafter som verktyget. Mitt däremellan ligger det vi definierar som en social entreprenör, en organisation som arbetar för att maximera den sociala nyttan, det vill säga att skapa nytta för den specifika målgruppen men genom att använda affärsmässiga verktyg för att nå detta mål. Och det här innebär ju att verksamheten kan och också ska göra vinst i våra ögon, men där vi gärna ser att vinsterna och hållet återinvesteras i verksamheten så att målgrupperna får bättre och bättre stöd. Hur arbetar vi då med våra sociala entreprenörer? Jo, som jag sa så bygger vi organisationer för att sociala lösningar ska få nationell spridning. Och vi gör detta genom att bygga långsiktiga partnerskap med sociala entreprenörer eller organisationer då, som har unika lösningar på hur man kan lösa sitt respektive utanförskapsproblem, sin målgrupps respektive utanförskapsproblem. Ofta kommer de här lösningarna utifrån Grundarnas egna erfarenheter av att antingen komma som nya till Sverige, som för detta kriminella eller genom att arbeta med människor som har funktionsvariation. grundan har i nästan alla fall i alla fall haft en väldigt stor när, närhet till just målgruppen i utanförskap. Våra partnerskap bygger i stort sett på två huvudsakliga faktorer. Det ena är att vi hjälper verksamheten att bli finansiellt hållbara. Och det andra är att vi hjälper verksamheten att skala upp sina verksamheter och lösningar. Vi arbetar väldigt operativt med, med de verksamheter vi stöttar. Eh, från Inkluderas sida får varje verksamhet en till två dagar heltidsstöd varje vecka av oss, där vi arbetar med allt ifrån det, det vi kallar reason for being, att konkretisera verksamhetens kärna och det kommer jag återkomma till sen under dagen. Vi arbetar mycket med affärsutveckling, att hjälpa verksamheten att paketera sin tjänst eller lösning, jobba med prissättning och eh, utveckling av, av just den tjänsten. Kommunikation, försäljning är något vi arbetar mycket med och det kommer jag också återkomma med eftersom försäljning till offentlig sektor är vad vi ser som en av nyckelfaktorerna för att lyckas i de här samarbetena. Vi arbetar också väldigt mycket med resultatmätning för att verksamheterna självklart ska kunna veta vad har vår lösning för effekt för målgruppen utanförskap? Och vi arbetar också med det vi kallar organisationsutveckling. Att hjälpa verksamheterna att expandera till nya regioner, nya platser, starta upp nya verksamheter. Vi hjälper dem med löpande kompetens inom ekonomi och HR-frågor till exempel. Totalt sett arbetar vi på Inkludera med elva olika verksamheter som alla har unika lösningar på allt ifrån psykisk ohälsa, kriminalitet, hemlöshet, integration, arbetsintegration, eh, hedersrelaterat våld och förtryck och funktionsvariation. Bakom mig ser ni här sex av de organisationerna vi arbetar med. Maskros barn som stöder barn vars föräldrar har psykiska sjukdomar eller missbruksproblematik. Idrott utan gränser som hjälper barn i segregerade områden att närma sig föreningslivet. Kompis Sverige och Invitationsdepartementet som på olika sätt arbetar med eh, integration på individnivå genom att matcha nya och etablerade svenskar. Processkedjan som ger unga kriminella framtidstro och kraft att bygga ett liv fritt från kriminalitet och droger. Och jag kommer använda dem i mitt exempel när jag pratar vidare sen. Och sen sista, Passalen som skapar en meningsfullt liv och fritid för unga med, med funktionsvariation. Som jag sa är offentlig sektor verkligen nyckeln till mycket av våra, våra samarbeten. Och anledningen till detta är, är två. För det första är offentlig sektor problemägare och har ett ansvar till många av de här problemen eller utanförskapsområdena som verksamheten har lösningar för. Och för det andra så har offentlig sektor, mycket tack vare sitt ansvar, också något som ingen annan verksamhet kan nå. De har tillgång till målgrupperna på ett sätt som ingen verksamhet kan nå. Och om vi därför vill nå en nationell spridning på varje lösning så måste offentlig sektor vara en del i att hitta den här lösningen. Totalt sett genomförde inkluderas 11 verksamheter under förra året 71 olika samarbeten med myndigheter, kommuner eller offentliga företag runt om i landet. Men många av dessa verksamheter köper också sina tjänster från flera av de verksamheter vi samarbetar med. Och antalet unika samarbeten var 52 stycken. Verksamheterna når också ut till över 25 000 utsatta Eh, människor runt om i landet. Och vår målsättning för 2017 är att detta ska vara 35 000 åtminstone. Jag tänkte med detta lämna Inkludera och det vi gör och istället försöka ge ett konkret exempel på vad är en social innovation och sedan använda det exemplet till att visa mer på hur vi konkret arbetar och hjälper verksamheterna att bygga en relation med offentlig sektor. Närmare 50 av alla unga kriminella mellan 15 och 29 år återfaller inom brott, eh, i kriminalitet, inom tre år i Sverige. Det är eh, lagförda brott, vilket betyder att mörkertalet med stor sannolikhet är stort. Det finns nischer inom denna målgrupp där återfallsfrekvensen är betydligt högre. Samtidigt är samhällets kostnader för detta enormt. Man brukar säga att en livsstilskriminell vid 40 års ålder har kostat samhället ungefär 80 miljoner kronor. Och en placering i ungdomsvård kostar över en miljon för en ungdom och handlar det om sluten ungdomsvård så är siffran nästan det dubbla. Det finns alltså enorma mängder pengar och kostnader att spara i samhället om man lyckas vända trenden och minska återfallen. Men förutom just den kostnaden man kan minska för samhället så måste man ju se individens perspektiv. Den möjlighet som varje minskad återfall faktiskt har för en person som är i behov av stöd och som kan vända sitt liv till något positivt. Processkedjan gör just detta och har detta som mål att minska återfallsfrekvensen bland unga kriminella. Föreningen grundades 2009 av Rickard och Andreas som själva varit kriminella men som lyckats göra en resa och vända sitt liv till något positivt. De startade föreningen Processkedjan med mål att ge unga kriminella framtidstro -kraft att bygga ett liv fritt från kriminalitet och droger. Jag tänkte använda som sagt, deras idé på vad är en social innovation för Andreas och Rickard med sin bakgrund säger att det finns två huvudsakliga faktorer som gör att man kan vända den här trenden, att man kan minska återfallsfrekvensen. Och detta bygger de på utifrån sina egna erfarenheter av att som kriminella upplevt det svenska rättssystemet men också sitt liv just då som, som kriminell och hur man känner, vilka behov man har. Och de två nyckelfaktorerna Rickard och Andreas säger behövs, det är access. När polisen fångar en ung kriminell och man sett, äh, sätts i arresten är man helt ensam. Man ångrar garanterat det man gör. Man vet inte alls vad som kommer att hända med en. Man sitter i arresten utan några äh, möjligheter till kontakt. Man vet inte alls vad polisen har för bevisning mot en. Man vet inte vad polisen kommer att säga till ens mamma att man har gjort äh, och man är helt utlämnad. Man ångrar garanterat det man har gjort i denna sekund. När du väl kommer ut på anstalt eller fängelse då, så sätter du garanterat på dig din kriminella mask igen. Du blir en i tillhörigheten och en i gänget. Men just i arresten så är du helt ensam och öppen för förändring. Och processkedjan gör just detta. Som bland de enda organisationerna i Sverige så får de tillgång till låsta rum. Så fort polisen har fångat en ungdom och satt honom eller henne i arresten. De kommer in där och säger, hej, jag heter Andreas till exempel. Jag vet precis hur du känner dig där du sitter just nu, för jag har suttit i precis samma situation förut. Jag har gjort en resa där jag har vänt mitt liv till något positivt och om du vill så kan jag hjälpa dig att göra samma resa. Den andra biten som är unik i att minska återfallskvansen det är processen. I Sverige har fem olika myndigheter ansvar för rättsprocessen. Polisen ansvarar för den unge kriminella i under tiden i arrest. Därefter tar kriminalvården över ansvaret för tiden i häkte. Sen är det Åklagarmyndigheten Domstolsverket under förhandlingen. Och därefter är det Sis som ansvarar för ungdomen under tiden i, med ungdomsvård. Placeras man in på anstalt så är det Kriminalvården igen som har ansvaret. Och sist så är det socialtjänsten inom kommunerna som har ansvaret för den första tiden i frigivning. Ingenstans i rättssystemet idag finns det någon person eller roll som följer med ungdomen mellan dessa myndigheter. En ungdom kan ofta bygga relation med någon, till exempel en polis som fungerar bra. Men så fort polisens ansvar tar slut så försvinner också den kontakten. Och Det processkedjan gör, förutom då att ha identifikationen och sin egen bakgrund som ungdomen kan relatera till, så säger coachen att jag kan finnas med dig och jag lovar att följa med dig genom hela den här processen om du vill att jag ska coacha dig. Jag kan vara din brygga mellan dig och myndigheten, att hela tiden ha med historien bakåt. Och Jag har dessutom en kompletterande utbildning som kan stötta de olika myndigheternas ansvar. Det här arbetet har fungerat väldigt bra. När vi träffade processkedjan i december 2013 så arbetade de med 17 ungdomar. 2016 arbetade de med 164 unika ungdomar i individuell coachning eller gruppcoachning och i tillägg till att man har utvecklat en förebyggande verksamhet. Samarbetena med offentlig sektor har också utvecklats sedan dess. Förra året sålde processkedjan sina tjänster till tio olika kommuner och det vill säga det är socialtjänsten då som bara ansvarar för den sista delen av processen, det vill säga första tiden i frigivning. Men sen snart två år tillbaka har processkedjan också utvecklat ett nära samarbete med kriminalvården som ansvarar för den största delen av processen. Förutom att just detta arbete har fungerat väldigt bra mellan myndigheterna och processkedjans coacher så har samarbetet med kriminalvården också gett andra ringar på vattnet. Bland annat har processkedjan blivit inbjuden att eh, deltagit i framtagningen av en app som kriminalvården lanserar här nu i sommar för unga kriminella som de kan använda under permissioner. Och processkedjan är också inbjuden som en del i de sociala insatsgrupper som man i alla fall i Storstag, Storstockholmsregionen nu arbetar för att kom, de ska komma in tidigare under tiden i fängelse och på anstalt då, för att i tidigare skede hitta just samarbetet mellan Kriminalvården och socialtjänsten. Det där var lite kort om, eh, om social innovation, ett exempel på social innovation och ni får gärna ha det i tankarna nu när jag släpper processkedjan lite och pratar mer om hur vi med alla våra verksamheter arbetar just för att hitta och bygga samarbeten med offentlig sektor. Vi börjar nämligen alla våra samarbeten med det vi kallar reason for being. Där här handlar om att tillsammans med verksamheten tidigt i samarbetet verkligen koka ner vad är kärnan i verksamhetens lösning? Vad är det som är viktigt för målgruppen? Horizon Reason for being innehåller fyra områden som verksamheten definierar. Visionen såklart beskriver organisationens långsiktiga strävan. Vad är det för samhällsproblem som vi försöker lösa? Vilken är vår målgrupp eller vilka är våra målgrupper som vi vänder oss till? Och hur ser idealvärden ut som vi försöker uppnå? Lösningen beskriver hur verksamheten bidrar till just den här visionen. Hur bidrar vi som verksamhet till att vi når idealvärden? beskriver den förändring som verksamheten vill att målgruppen ska uppnå, det vill säga på individnivå. Vad är det för förändring jag vill se att ungdomen som får stöd eller den målgruppen som får stöd av våra tjänster? Vad är det för förändring vi vill att den person ska uppnå? Och detta är oerhört viktigt att också följa upp och mäta resultat för, för att se har våra tjänster den nytta eller den effekt vi vill på målgruppen som får ta del av våra tjänster? Och slutligen metoden, den beskriver hur verksamheten arbetar då för att nå den här önskade utvecklingen hos målgruppen. Hur arbetar vi med, med målgrupperna? Vad är det för aktiviteter vi driver? På vilket sätt är just vår metod unik och hur kompletterar den, den de existerande tjänsterna som finns? Och vilket värde skapar vi för våra potentiella kunder? Offentlig sektor delar som jag sa tack vare det ansvaret som man har ofta både vision och mål med det hela och det gör att verksamheten genom att hela tiden fokusera på lösningen har samma mål som offentlig sektor där verksamheten kan komplettera med just det den gör unikt till den, det nuvarande systemet. Och privata aktörer som attraheras av vision, lösning, mål och metod har ju också möjlighet att, ge att genom olika typer av finansiering vara med och stärka den interna organisationen. För att självklart då i slutändan kunna nå ut ännu bättre till målgrupperna. För att verksamheten ska lyckas så tror vi nämligen att allting måste kretsa kring just kärnan. Lösningen, kärnan i verksamheten. Det är den som alla intressenter behöver köpa in på. Målgrupperna de har ju naturligtvis behov av lösningen. Offentlig sektor, som jag sa, har ansvar för den här utmaningen eller frågan. Och Företag och stiftelser vill till exempel bidra till samhället och just den här lösningen. Och anledningen till att det är så viktigt att fokusera på just kärnan är just att verksamheten är expert på kärnan och det är den som enar alla olika intressenter. Om man lyssnar för mycket på de olika intressenterna så finns det vissa risker att verksamheten då tappar fokus från sin målgrupp och sin lösning och därmed kan splittra verksamhetens fokus. Men alla dessa parter är också oerhört viktigt när det kommer till socialt entreprenörskap för ingen part kan lösa det ensamt. När vi tittar på våra verksamheter så ser vi att en diversifierad intäktsbas är nödvändig för att de här verksamheterna ska kunna utvecklas ordentligt. Och det handlar ju om att verksamheterna måste kunna bidra med genomföra allt det de har i sin verksamhet. Allt ifrån att leverera sina huvudsakliga tjänster, att kunna utveckla den tjänsten, följa upp den och se att det fungerar. Men även att kunna ha möjlighet att innovera, tänka nytt igen och utveckla nya tjänster för målgruppen. Att självklart driva administrativt arbete, bygga relationer och partnerskap eh, och något som blir allt viktigare ju större verksamheterna är, också att kunna bidra och arbeta med policyfrågor för att arbeta med mer eh, systemförändringsarbete. Och tittar vi hur det ser ut så, så långsiktigt så ser vi att i våra verksamheter att offentlig sektor står för kanske 40 till 80 procent av verksamhetens intäkter. Men där de andra eh, aktörerna som stiftelser, privatpersoner, företag är nödvändiga för att kunna hitta helheten. Och det här är också något som vi ser utomlands. Tittar man i, i USA och Storbritannien som generellt sett ligger lite längre framför, eller framför Sverige vad gäller just socialt entreprenörskap, eh, men där offentlig sektor har en annan del så, är det ändå mycket, eh, så krävs även alla dessa parter för att hitta och utveckla verksamheterna rakt av. Eh, där de verksamheterna kan sälja är just att utveckla och leverera den huvudsakliga tjänsten, liksom att följa upp och, och den administration och annat som krävs för just tjänsten. Men där att utveckla nya tjänster och framförallt driva systemförändringsfrågor, policyarbete, är något som offentlig sektor verkligen inte har ett intresse eller ansvar för att driva. Och ska man få ut det här så behövs då igen som jag sa, samarbete och mellan alla dessa aktörer. Alla parterna är också oerhört viktiga när man, när man tittar på hela ekosystemet för typen av finansiering varierar över tid. I början av verksamheten har mer eller mindre bara en idé eller tanke på det här skulle vi vilja utveckla så är stiftelser oerhört viktiga. Offentlig sektor eller filantroper, de har inte samma eh, möjlighet att, att finansiera den typen av risk. Men en stiftelse kan möjliggöra för en verksamhet att under ett tidigt skede utveckla sin, sin idé och komma fram till en mer proof of concept som bevisar att ja, men vår, vår lösning har verkligen påverkan för målgruppen. När väl bevis för, för att verksamhetens tjänst fungerar, då är, skapas ett intresse från både offentlig sektor och filantroper bland annat som kan se att ja, men här har vi möjlighet att hjälpa våra målgrupper som vi har ett ansvar för. Det finns möjligheter att utveckla samhället, minska kostnader till exempel. Och filantroper ser att de pengar som, som jag ger till den här verksamheten får jag också feedback på i form av att jag ser resultaten av, av det som verksamheten gör. Och företag kommer ju självklart också in i detta när, när verksamheten har en, en, en kvalitet och en fungerande verksamhet. Och ur vårt perspektiv så ser vi att verksam, företagssamarbeten ofta fokuserar på att eh, till exempel finansiera en geografisk expansion, en viss typ av tjänst eller en viss typ av målgrupp inom, inom verksamhetens eh, område eller att addera med specifik kompetens till verksamheten som den annars har svårt att hitta finansiering för, men som är nödvändig för att utveckla verksamheten. Alla de här finansieringstyperna kan också fortsätta med tiden såklart. Men det som skiljer socialt entreprenörskap från, från det traditionella är, är just slutmålet och vad det har för påverkan för finansiering. För när man pratar om socialt entreprenörskap så handlar det om att alltid ha fokus på hur kan vi maximera den sociala nyttan? Och att maximera social nytta har inte alltid en korrelation med att verksamheten växer. Det kan vara så att det bästa för målgrupperna, det bästa sättet att få ut en specifik lösning brett kan vara att istället för att växa en verksamhet lämna ut lösningen helt fritt på en öppen marknad så att vem som helst som använder till exempel en franchise metod kan ta upp detta. Det kan också vara att offentlig sektor då, som, som vi driver väldigt mycket av tar upp det i det standardiserade systemet, den standardiserade lösningen för hur man kan ge målgruppen stöd. Och har man tur så är i slutändan så finns inte samhällsproblemet kvar och då finns det ingen vits att man har en enormt stor organisation. Så det är viktigt att redan tidigt veta vad är vårt slutmål och hur tror vi att slutmålet ser ut när vi letar olika typer av finansiering? Om vi då tittar lite mer konkret på just försäljningsarbetet. Um så arbetar egentligen alla våra verksamheter på ett liknande sätt. De börjar med att titta på har offentlig sektor ett ansvar för den här frågan, för målgruppen och för den här lösningen? Det är ofta ett av kriterierna när vi hittar nya verksamheter att samarbeta med också. Att se att ja, finns det eller finns det inte ett, ett ansvar för den här frågan? Men när man väl har landat i att ja, offentlig sektor har detta ansvar då gäller det att identifiera vilken del av offentlig sektor är det vi ska vända oss mot. Är det en myndighet eller är det en kommun som ansvarar för frågan? Och om det är kommunen, vilken del av kommunen är det då som ansvarar för? Till exempel de, om man tittar hur verksamheterna som vi jobbar med så är det till exempel socialtjänsten då, som ansvarar för ofta personer med en dysfunktionell hemmiljö till exempel. Arbetsmarknadsförvaltningen som ansvarar för kommunens arbete och sysselsättningsfrågor. Kultur och fritidsförvaltningen som arbetar för då att skapa en meningsfull fritid inom kommunen. Eller utbildningsförvaltningen som ansvarar för alla frågor under, under skoltid. Och därefter så tittar vi på hur kompletterar just vår lösning den existerande lösningen inom kommunen? Ett exempel på detta är just identifikation som jag pratade om med, med processkedjan. Att det de kompletterar med är ett sätt att nå ut till målgruppen som socialtjänsten inte når riktigt lika bra, men där man kan komplettera varandra genom ett nära samarbete. Och ett annat sätt är då, i vissa fall finns det till och med existerande marknader, existerande produkter för den här typen av tjänster och då gäller det att visa hur kan vår kvalitet visas till, till rätt pris? Då, så att säga. Exempel på vad våra, vad våra verksamheter säljer för typer av tjänster till offentlig sektor så är just den här typen av coachtjänster. Eh, men de säljer också möjligheten att kunna föra ungdomar närmare eh, en meningsfull fritid och föreningslivet i en kommun till exempel. Möjlighet att kunna lyfta ungdomar från en dysfunktionell hemmiljö och kunna arbeta med dem under, under vissa perioder. Men de, det finns också exempel där, där verksamheterna säljer stöd till myndigheten i form av arbetsmetoder och arbetssätt för att just kunna utveckla deras egna arbetssätt. Och mer konkret, om vi tar exempel just, hur går man då tillväga för att sälja en coachtjänst till socialtjänsterna till exempel? Ja, som jag sa. Börja med att identifiera vad finns det för liknande tjänster idag inom kommunen? Tittar vi på en coachen så vet vi att eh, socialtjänsten redan idag eh, i, må i många kommuner finansierar något som heter kontaktmannaskap där en person under ett par timmar i veckan ger stöd till en, till en ungdom eh, för att kunna hjälpa den. Eh, Och Det fungerar väl och detta är därför något som socialtjänsten är van att att han upphandla så att säga, eller köpa denna typ av tjänst. Så den här coachtjänsten, det finns redan något liknande i systemet som, som offentlig sektor är van att titta med. Andra biten är då igen att titta vad har vi för argument? Hur kompletterar vi den nuvarande lösningen? Exemplet är ändå från processkedjan. Identifikation är en av delarna där man då säger att tack vare att jag själv är för detta ung kriminell så har jag en mycket bättre möjlighet att bygga förtroende och hitta den närheten till den här personen i behov av stöd. Och processchefens coacher som är ordentligt utbildade i, i certifierade metoder eh, har då också mer eh, kompetens än vad en, en, vilken lekman som helst som kan ansöka om att bli kontaktman då också har. Sen tittar vi på analysera va, hur vilken modell kan vi använda för att finansiera detta. E, i, I det här fallet då, när det redan finns i, i socialtjänstens budget e, och det finns en vana att köpa den här tjänsten så är upphandlingar naturligtvis det vanligaste sättet som våra verksamheter hittar samarbetena mm, på riktigt. Då. Men men det finns också exempel på där verksamheterna har en helt unik lösning, till exempel, där det finns andra typer av modeller. Det finns och offentliga partnerskap, till exempel, där idéburen sektor och offentlig sektor kan hitta ett samarbete och skriva avtal för finansiering eh, utan att eh, arbeta med upphandlingar, så att säga. Och det finns även andra innovativa finansieringsmodeller, till exempel eh, sociala investeringsfonder som väldigt många kommuner har eller sociala utfallskontrakt, så kallade social impact bonds då, som, som är vanliga utomlands framförallt och där vi har en eller ett par piloter pågående i Sverige, vilket är superspännande. Det gäller också att landa i just att sätta rätt prissättning för sin tjänst. Och här är det egentligen två perspektiv. Det ena är att titta på finns det ett marknadspris för den här typen av, av tjänst. Vad är socialtjänsten van att betala för detta? Eh, och och vad, vad är, om det finns konkurrens, hur ser prissättningen ut? Och det andra perspektivet är att titta underifrån. Vad kostar det för vår verksamhet att faktiskt leverera den här kvalitativa tjänsten? Och den kostnadsnivån plus en, en marginal då som må, kan återinvesteras för att nå ut till fler, expandera verksamheten och så kan ju vara ett annat sätt att titta på just prissättningen. Och slutligen då att också visa på hur kan vi då åter jobba med återrapportering? Och det här kopplar tillbaka till det jag sa under reason for being, att titta på just de mål, den förändring man vill att målgruppen ska nå. I det här fallet så följer våra verksamheter processkedjan till exempel sina ungdomar som de arbetar med Om man genomför mätningar för att se hur rör sig våra, målgrupp, våra individer på individnivå ut efter vissa indikatorer i, ja, tre gånger per år. Och detta kan man sedan aggregera och visa och använda resultatet av just de här modellerna i diskussioner med, med socialtjänsten eller köparen för att på det sättet stärka och sätta nya planer för hur kan vi tillsammans arbeta för målgruppens eh, bättre. På precis detta sätt arbetar i stort sett de flesta av våra verksamheter. Eh, och tittar man på hur verksamheterna som vi har arbetat med under under treårsperiod åtminstone har utvecklats så, så ser vi att deras omsättningar har ökat med drygt 200 procent, deras försäljning till offentlig sektor med en bit över 500 procent och deras räckvidd i målgrupperna med närmare 300 procent. Jag hoppas att jag med detta exempel här idag kunnat visa er lite på vilka vi är på Inkludera och hur vi arbetar med sociala entreprenörer eller samhällsentreprenörer som man också kan säga. dem, Men att jag också kunnat ge er ett konkret exempel på vad kan social innovation innebära? Och mer konkret, hur kan man gå till väga för att då bygga ett samarbete och skapa finansiering mellan just en social entreprenör och offentlig sektor? Vi är förutom kriminalitet oerhört glada över att självklart också arbeta med verksamheter som har unika lösningar inom hemlöshet, integration, segregation, eh, hedersrelaterat våld eh, och eh, psykisk ohälsa bland annat. Och vi är övertygade om att det är just samarbetet mellan det idéburna, det offentliga och det privata som är nyckeln för att hitta lösningar, nya modeller för att kunna utveckla samhället och spara kostnader. Men som jag sa är det ju också väldigt viktigt att alltid ha individens perspektiv i fokus. För det är individen som själv tack vare de här lösningarna har möjlighet att utvecklas och ändra sitt liv till något positivt. Och jag tänkte därför avsluta med att läsa ett citat från en av de ungdomar som processkedjan arbetar med. Tidigare ville jag bara sälja så mycket droger jag kunde för att kunna köpa en bostad svart. Jag skulle kidnappa min dotter och, ske och sticka med henne och leva loppan i Thailand. Nu är mina mål att komma någonstans i musikbranschen och jobba deltid som kock samtidigt och kunna ha min dotter varannan vecka och vara drogfri. Jag ser jättemycket fram emot resten av dagen. Stort, stort tack för mig.